Välkommen hit till Söderkåren, Frälsningsarmén Stockholm, på den här glädjens dag. För idag firar vi ju faktiskt påskdagen, att Jesus har uppstått igen från de döda. Och jag hade ju hoppats att ni skulle kunna vara här med mig idag. Men på grund av det coronavirus som härjar ute i vårt samhälle idag och riskerar att smitta oss, så får vi ju ta till det näst bästa. Men jag hoppas att ni ändå känner att ni får vara med och dela, och att vi ändå får ha gemenskap med varandra. Lyssna till sången från Golgata, hammarslagen ekar än idag. En sång om befrielse, en sång om triumf, en skuld är utplånad, ondskan avväpnad. Jag är förlåten, jag är förlåten, jag är förlåten, jag kan gå fri. Jag är förlåten, jag är förlåten, jag är förlåten, jag kan gå fri, jag kan gå fri. Spikarna bultades genom hans kropp, han plågades när korset restes upp. Jag är så tacksam, han tänkte på mig, när Jesus stod, drogs ett streck över min skuld. Jag är förlåten, jag är förlåten, jag är förlåten, jag kan gå fri. Jag är förlåten, jag är förlåten, jag är förlåten, jag kan gå fri, jag kan gå fri. Jesus slet av dödens bojor och band, samma kraft är verksam än idag. En kraft till befrielse, en kraft till triumf, tillsammans med Jesus har jag fått nytt liv. Jag är förlåten, jag är förlåten, jag är förlåten, jag kan gå fri. Jag är förlåten, jag är förlåten, jag är förlåten, jag kan gå fri, jag kan gå fri. Spikarnas lovsång genomtränger dig, spikarnas lovsång befriar dig. Du är förlåten, du är förlåten, du är förlåten, du kan gå fri. Jag är förlåten, jag är förlåten, jag är förlåten, jag kan gå fri, jag kan gå fri. Jag vill börja och läsa ur Matteus evangeliet, kapitel 28 och verserna 16 och 20. Och rubriken är Jesus sänder ut lärjungarna. De 11 lärjungarna begav sig till Galileen, till det berg dit Jesus hade befallt dem att gå. När de fick se honom där föll de ner och hyllade honom, men några tvivlade. Då gick Jesus fram till dem och talade till dem. Åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns, Sonens och den helige Andes namn och lär dem att hålla de bud jag har gett er. Och jag är med er alla dagar till tidens slut. När Jesus gav upp andan, när han dog på korset, då brast förhänget i templet i två delar. Uppifrån och hela vägen ner. Och den här delen, den har alltid berört mig djupt, för på något sätt har det fått symbolisera det som Gud vill att uppnå med Jesu död på korset. Varför det var nödvändigt att det hände, och varför vi kan läsa profetier om att det skulle hända genom hela Gamla testamentet. Templet i Jerusalem var oerhört viktigt för judarna.
Redan under ökenvandringen, när de vandrade ut ifrån Egypten tillsammans med Mose, så fick de i uppdraget att bygga ett tabernakel av Gud. Med mycket precisa uppgifter och mått om hur detta skulle se ut. De är så precisa, så skulle ni vilja bygga ett tabernakel nu när ni har mycket tid hemma, så skulle ni kunna göra det utifrån de mått som har angivits i Bibeln. När templet hade byggts upp i Jerusalem så kan man se att det fanns flera delar i templet. Den första förgården kallades för hedningarnas förgård. Och det var för att alla var välkomna dit, oavsett om du var grek, jude eller något annat folkslag. Man använde den också för att kunna passera igenom förgården om man nu inte orkade gå runt templet som var ganska stort. Dit in var det låga trösklar, det fanns en låg gemenskap där också. Och om man var där, då kunde du fortsätta in på nästa förgård som hette det heliga. Där stod altaret där man offrade för allt som hade brustit i förbundet med Gud. Där fanns också den sjuarmade ljusstaken, bordet med skådebrödet och ett rökelsealtare. Allt gjort i guld. Och sedan, längst in, så kom det allra heligaste. Detta rum ansågs så heligt och Guds närvaro var så stor. Så dit fick bara översteprästerna gå en gång om året på försoningsdagen. Det var framför denna ingång som förhänget hängde. Det som brast när Jesus dog. Det här tjocka tygstycket som verkade omöjligt att dela på, men som ändå brast när Jesus dog. Och därmed var vägen in till det allra heligaste, in till Gud själv, öppen för oss alla. Det var tidigt på morgonen, just vid gryningen. Solen hade ännu ej gått upp. Vi var på väg till graven, vi gick med stora steg för att smörja vår Herres döda kropp. Och vi älskade den mannen som förvandlat våra liv. Han var vår mästare, han var vår kung. Inte mord blev sagda tills någon av oss sa: stenen framför graven, den är säkert väldigt tung. Såg upp där gravplatsen var, fick vi se att stenen inte längre fanns kvar. Så vi gick in, in i hans grav. Visste inte vad vi skulle tro när vi såg oss om, för vi fick se att graven, graven den var tom. Rädda platsen där Jesus legat, ser ni där? Varför söker ni det levande ibland det döda? Jesus är uppstånden, han är inte längre här. Han är uppstånden, han lever, och graven den är tom. Han är uppstånden, han lever. Frälsare har gett oss evigt liv, han vunnit seger över döden. Jesus har gjort allting nytt, han som var död, han lever. Han vann en evig seger, han lever. Han är uppstånden, han lever, och graven den är tom. Han vann en evig.
Och detta händer ju för att vi som tror ska ha en möjlighet att kunna komma in för Guds ansikte när vi behöver det. Vi behöver inte gå några omvägar. Vi behöver inte använda oss av några ceremonier, präster eller offer egentligen. Utan vi kan när vi vill knäppa våra händer och be till Gud och känna Guds närvaro inom oss. Jag vill att vi förflyttar oss tillbaka i tiden, ganska långt tillbaka i tiden. Till när Mose mötte Gud i den brinnande busken. När han fick i uppgift av Gud att leda Israels folk ut ur Egypten. Och när Mose ganska stressat frågade Gud, men vem ska jag säga har sänt mig? Så svarade inte Gud att det är kungars kung. Han sa inte heller att du ska säga att jordens skapare har skickat dig. Och han använde inte heller något annat namn av alla de som finns i Bibeln. Utan han sa, du ska säga att jag är har skickat dig. Mitt namn är jag är. Det inrymmer allt och det utesluter inte något. Och jag tänker att också du och jag har många roller och namn som vi använder oss av för att beskriva oss själva eller kanske för att dölja oss själva bakom ibland. Jag heter Carolina. Mina närmare vänner kallar mig ibland för Karo. Jag är fru till någon. Jag är mamma till mina barn. Jag är officer. Jag är socionom. Men ingen av alla de här titlarna beskriver ju hela mitt jag. Det beskriver bitar av mig, men inte hela mitt jag. Men jag tror att orsaken till att Jesus stod på korset för vår skull var för att vårat jag är, det där som är kärnan av oss, ska ha en chans att få mäta Guds jag är. Utan alla våra roller och titlar och det som folk tror att vi är. Och utan alla de här sakerna som vi förväntas ha gjort eller vi inte har gjort. Eller vad annat det skulle kunna ligga emellan. För jag tror att synden är ju det som håller oss borta från Gud. Och jag tror att Gud älskar oss mer än vad vi någonsin kan föreställa oss. Inte för de roller vi har, inte för det vi har gjort eller inte har gjort, utan för dem vi är. Och därför tror jag att Jesu död på korset gjorde det möjligt för Guds jag är att möta vårt jag är. Alldeles sådär naket som det här låter. Guds jag är. Längtade efter att få möta ditt jag är. Gud blev människa för att bo mitt ibland oss. Han vandrade sida vid sida med lärjungarna. Han led när de gjorde det. Han var hungrig, han var trött. Och det första som Jesus gör nu när han återuppstår ifrån de döda, det är att visa sig först för kvinnorna vid graven och sedan för lärjungarna. Och han väljer inte att uppenbara sig som någon molnstod eller något annat fantastiskt. Utan han kommer precis som den han är. Som människa, som en person. Och innan han stiger upp till himlen så ger han lärjungarna i uppdrag att gå ut och göra människorna till lärjungar. Och han avslutar med att ge ett löfte. Jag är med er alla dagar till tidens slut. Jag är med er alla dagar till tidens slut. Jag tror och jag har i mitt liv fått uppleva att Jesus är med mig. Att han vandrar vid min sida. Beroende på var jag själv befinner mig och hur jag själv mår så känns han ibland långt borta och ibland oerhört nära. Men han går vid min sida. Både i glädje och i sorg och i vardag och i fest. Och jag hoppas och ber att han även gör det för er. Och jag hoppas att ni får känna det. Jag hoppas det alldeles särskilt nu i de här dagarna när så mycket är upp och ner. När vi oroas för de som är i vår närhet som vi kanske inte kan få träffa. Eller kanske till och med sörjer för de som redan gått före. Och jag hoppas att ni kan luta er tillbaka mot det löftet. Att Jesus är med er alla dagar till tidens slut. Amen. Vi ska be tillsammans. Herre, jag tackar dig för att du vandrar vid vår sida här. Du behöver inga stora tempel eller speciella ceremonier. Utan du längtar efter att få möta oss sådana som vi är. För att vi är. Inte för det vi gör, utan för att vi är. Och Herre, jag ber dig att du ska hjälpa oss att kunna se till dig, Herre.
att ta emot det som du vill ge oss, Herre. Att vi får känna att du vandrar vid våran sida, Herre. Och att vi får lita till dina löften till oss idag. Det tackar jag dig för i Jesu namn. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giver er frid. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.